Mitt jobb. Jag är skidåkare. Det är väl egentligen ett 24 timmars jobb, 365 dagar om året. Ju bättre du vill bli, desto mer timmar måste du lägga ner. Och det är inte liksom 2 timmar, utan det är många timmar. Ja, det är en himla massa slit där. Det går inte att sticka under stolen. Så är det bara.